Så där ja. Då var den inkörd och testade. Jag har testat den med allt möjligt här. Både lysrör och cykelsågar, byggsågar och vad du har liksom. Mikrovågsugnar. Den har grundligt testat så jag gjorde en film på. Och sen då finessen med detta. Jag vet inte om det går att se här inne. Det går att se rätt bra. Det är ett litet extra instrument jag satte dit där. För den visar både frekvens och effektfaktor och allting man behöver veta där egentligen. Så det är ett väldigt fint instrument jag satte dit. Den var inte dyr, den kostade ett par hundra kronor. Den lilla röda saken där. Vi är uppe i, som vi kan se det, 63 kilowattimmar står det här. Kan jag räcka på lite mer. Så det har gått väldigt, väldigt bra. Men han körde över 30 timmar också. Så. Det är 500 watt belysning här bara. Så nu har jag provtestat och kört och den är inkörd och klar nu så att jag har bytt olja vid 20 timmar då så jag tror inte jag kan ju åstadkomma så mycket mer på mät nu. Så att vi får se. Det fungerar över förväntan i alla fall. Så får vi se nästa gång jag gör en film på detta. Det blir kanske när han får gått en 100 timmar eller så där när han gör nästa oljebitet då. Men som det nu ser ut så jag säger jag väldigt nöjd med den. Den är inte så dyr heller. Det är ett väldigt fint att ha om du vill ha till ett hantverkselverk. Eller om du vill ha lite till camping eller så där. Så. En hårfön eller koka kaffe eller mikrovågsugn. Eller lite sågor och grejer. Han är väldigt bensinsnål också. Det är bara 224 kubik så att jag... Jag tycker den drar 0,7 liter han drar för mig då. När jag har kört här. Och då har jag sågat kvist där borta och grejer vet du. Det fungerar klanderfritt. Så det finns ingenting att anmärka på. Och så är det då ljuddämparen där borta. Där sätter det ett gnistskydd. Det ska man ta ur och rengöra. Så det tänkte jag ta ur och rengöra i samband med att jag byter olja så ska jag rengöra avgasröret där. Men det blir en annan historia. Ja, jag pratar lite om detta.